TurkTV säsong 2 är ute just nu. Så sitter du och tankar ner något på nätet, så tankar ner TurkTV säsong 2. Eller gå in på YouTube och kolla där du säkert är just nu. Men det här är inget avsnitt, det här är bara en trailer tydligen. Eller vad säger du, sidekick i Rosen? Det här är bara en trailer, eller hur? Trailer inför säsong 2! Ja, och på TVn ser vi Zlatan här. Han är med i dagens program. Ja, Gattuso kommer strax här till studion. Men vem är inte bättre som gäst än Gattuso och Zlatan om våran alldeles egna superstjärna Kim Der Bomber Olsen. Ja, ni hörde det, gott folk. Han är här. Han ligger jämte Kihlberg som, jag nämnde inte att Kihlberg är här, han vill inte vara med i Talk TV. Så det här tar vi bort sen när vi lägger ut det här i klippstudion, ja. Och min sidekick, han håller i saxen. Vad säger du? Ja, då de där två fingrarna vill jag inte se igen. Men, nog om det, Kim Olsen, vill du säga något? Typ säga någonting. Hur mycket TurkTV har betytt för dig i ditt liv? Eller någonting? Du måste hallå. Titta in i kameran. Hallå, hallå. Välkommen till TurkTV. Ja, vad ska jag säga? jag är nöjd att få vara med på TurkTV. Det är en stor... Vad heter det? Ära. Vad heter det på svensk? En ära. Och ja, missa inte TurkTV 2. Kommer nu. Yes. Världsklass. Så slå det till. Snart kommer det. Var kommer Rosen? Snart kommer Rosen här. Nej, det sa jag inte. Det sa jag inte. Hur som helst. Det här är trailer för TurkTV säsong 2. Yes. Wow.